Stanna kvar. Hämta kudden. Ack så mycket. Ja, kom. Sitt. Stanna. Kokos, kan du hämta kudden? Bra. Kom. Ska du sova på kudden? Bra. Kokos. Kom. Ligg. Kokos. Ligg. Sova. Bra. Det är skönt att sova. Bra. Kom. Kom. Varsågod. Kom. Sitt. Kom. Kokos. Här. Sitt. Stanna. Kokos, ska du hämta kudden? Tack så mycket. Tack så mycket. Kom, sitt. Haka. Bra. Det är skön. Duktig kille. Sitt. Sitt. Stanna. Snälla Kokos, kan du hämta kudden åt mig? Hämta kudden. Kan du hämta kudden åt Matte? Ja, tack så mycket. Bra. Ska Kokos sova? Ligg. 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 Kokos, sova. Vad det skönt att sova kudden. Bra, ligg.